Jo, men jag menar det alltså. Först så la de ner Orrefors och sen slår de ihop Kosta och Boda. Eller vad det kostar de la ner. Ja, det kan kvätta i vilket fall. Men i alla fall så säger jag det att jag tycker det är synd. För nu är det tydligen bara sån här stor kommersiell glaskan som säljs. Alltså de som görs i stora fabriker vill ha ketchup. Nej, jag tycker i alla fall jag är synd. För de små konstnärerna var tydligen väldigt svårt att sälja sina grejer nu för tiden. Nej, men du Iris, ska jag inte hämta dina glasögon i alla fall? Men Eva, är det du? Jag trodde jag satt med Lillemor. Ja, jo. Men som jag sa till Lillemor innan då, att nu är det väldigt synd detta med att de tydligen de små konstnärerna menar jag att de har... Det var hemskt vad jag tog mycket sallad, du. Ja, det kan... Det är ju nyttigt, säger de.